berätta lite grann om bolaget i ungefär 20 minuter så kommer jag tillbaka sen och gör en analys och ställer lite frågor. Tack Ola och hej allesammans, alla ni som följer detta event. Vi är många och det är jätteroligt att få möjlighet att prata om mitt favoritämne, det vill säga Ependion och vad vi håller på med. Som sagt, jag heter då Joakim Laurén och jag är vice vd och CFO för koncernen och jag har varit här i 8 år. Jag har lite bilder som jag tänkte använda mig av för att illustrera och förmedla vad vi håller på med. Jag börjar med Ependion in brief. Vi är cirka 1000 medarbetare som finns spridda i 21 länder där vi har vår egen verksamhet. Vi har en omsättning på cirka 2,5 miljard och det vi erbjuder våra kunder är till största del våra egna produkter, våra egna lösningar. Hårdvara, mjukvara som vi utvecklar och producerar egen regi. Och vi har en djup domänkunskap i vår organisation för att kunna stötta våra kunder med hur man använder vår teknologi i de applikationer och de segment som de verkar i. Det är hög nivå på tekniken i det vi håller på med. Vi har två affärsenheter. Den ena heter Westermo och här jobbar vi med eller erbjuder vi våra kunder utrustning för att bygga kommunikationsnätverk. Det är hårdvara som vi ser på bilden, exempel på switchar och routrar laddade med mjukvara Wios. Och Westermo har en omsättning på dryga 1,4 miljarder. Den andra affärsenheten heter Beijer Electronics. Här är huvudprodukten HMI-er, Human Machine Interface eller operatörspaneler. Det är också hårdvara som är fylld med mjukvara som vi kallar för IX. Och Beijer Electronics har en omsättning på cirka eller drygt 1 miljard. För att vara ett relativt litet bolag så är vi en global, ett verkligt globalt bolag. Vi har mycket verksamhet i Europa, tämligen självfallet. Men vi finns också i Nordamerika med 2 säljenheter och en supply-enhet. Men vi finns också ganska välspridda i Asien. Och vi har produktionsenheter och supply-enheter. Vi har centers där vi håller på med teknikutveckling. Och vi har säljbolag. Och man kan väl säga att vi finns där våra kunder finns. Tittar vi på ägarbilden så är Stena-familjen den stora ägaren. Knappt 30% äger dem. Och tittar vi på ägarlistan så har vi Svolder och Nordea som ligger på storleksordningen 15%. Och det är en förmån för oss som bolag att ha långsiktiga ägare som de här som stöttar oss i den resa som vi håller på med att utveckla Ependion-koncernen. Och totalt sett är vi cirka 5900 aktieägare. Låt oss titta då lite grann på våra marknader och det som driver våra affärer. Och vi har förmånen att verka på marknader som är attraktiva och som växer. Och det som driver tillväxten mycket är megatrenden digitalisering. Och digitalisering har man väl pratat om i många år, men det som är ju faktiskt att det händer nu. Och zoomar vi in lite på trender som industri 4.0 som handlar om att i industrin vill man koppla upp all sin utrustning. Vi har elektrifieringen om att mer och mer av vårt samhälle ska vara drivet av elektricitet och de behov av ökade överföringar och produktion av elektricitet som finns i kombination med hållbart och göra det på ett säkert sätt. Detta då med de fokussegment som vi verkar mot. Tåg, trackside, energi, tillverkning och marin. Men det är marknader som växer. De växer mellan 7-15% årligen och de växer idag. Och vi är övertygade om att de växer imorgon och framöver dessutom. Några exempel på kunder. Om ni tittar på den här listan så känner ni säkert igen en del av de här bolagen. Det är stora, framgångsrika bolag. Och det är klart att när vi verkar med den här typen av kunder så ställer de krav på oss. Vi måste vara duktiga, vi måste ligga i framkant för att kunna verka tillsammans med och för att de vill fortsätta göra affärer med oss helt enkelt.
Och de ställer de här kraven, men uppenbarligen vi levererar till de här kunderna varje vecka, varje månad, varje år. Om vi tittar på väg till marknad och tittar in på våra kundgrupperingar eller vilken typ av kunder vi jobbar mot, så är det till stor del maskinbyggare, OEM och systemintegratörer. Men i de geografier som vi inte finns med egen verksamhet, så har vi också då tekniska distributörer. Vad som kännetecknar våra kunder är att våra ingenjörer, våra killar och tjejer, de jobbar nära våra kunder, och många gånger så spesar man in vår utrustning i kundens utrustning. Mer än hälften av vår affär är av repetitiv karaktär. Det kan vara Alstom som tar fram en ny tågserie. Och då designar man in våra plattformar, kommunikationsplattformar från Västermo, in i den här tågserien. Och så länge som Alstom levererar de här tågen, det kan de göra 5 år, 7 år, 10 år, ja, men då levererar vi utrustning till Alstom som sen hamnar hos brukarna av de här tågen. Om vi tittar på koncernen, hur ser den ut då? Ja, men vi har våra två affärsenheter. De är självständiga till stor del. De har sina egna säljorganisationer, sin egen produktutveckling, sina egna supply chains. På koncernnivå så har vi centrala funktioner som handlar om finanser förstås, och där vi stöttar med finansiering i koncernen. Vi ser till så att vi har en säker och enhetlig IT-infrastruktur. Och så jobbar vi proaktivt också med att stötta våra enheter med i förvärvsfrågor. Västermo då? Ja, men jag pratade om att här är det kommunikationsutrustning. Och när kunder har ett behov av väldigt säker, vi brukar prata om begreppet mission critical, när det måste funka, då väljer våra kunder att köpa prylar eller utrustning från Västermo. Och vi har en tillväxtstrategi sedan några år tillbaka som fokuserar på tåg, på tågen, trackside längs med räls och på stationer. Men vi har också ett fokus på energisidan och framförallt eldistribution. Vi jobbar också aktivt med att utveckla en serviceaffär. Och vi gillar ju tåg på Västermo. Här har vi en illustration där man kan se att, ja, men på tågen så finns det många olika typer av nätverk. Och när det gäller just att vara ombord på tåg, ja, men här är vi faktiskt globalt nummer ett. Vi är marknadsledare och Västermo jobbar med alla de stora tågtillverkarna. Ni såg en del av dem på den här kundlistan tidigare. Vi ser också på bilden här att behovet på, längs med rälsen, både på stationer som vi illustrerar, men också längs med spårsträckningarna, så finns det stora behov av kommunikationsutrustning. Sen har vi Beijer Electronics. Här har vi en hel del förändringar som skedde under föregående år. Ni som kanske har följt oss lite har noterat att vi har en ny chef på Beijer Electronics. Kristin, som hon heter, har jobbat med sitt team under hösten och jobbat vidare med strategin och har tagit fram en ny, lite mer fokuserad tillväxtstrategi, och därför står det update on its way på den här bilden. Det är faktiskt så att vi kommer att lansera detta på vår kapitalmarknadsdag som vi har om ett par veckor i Stockholm, så man kan följa både på plats och på via att streama, och det finns på vår hemsida om man är intresserad. Men för att förstå då hur man använder de här HMI:erna eller Human Machine Interfacen, ja, men det handlar om att möjliggöra visualisering av vad som sker i en maskin som är på bilden här. Det kan vara en annan typ av utrustning, det kan vara ett processsteg där man vill kunna visa vad som sker inne i maskinen, möjliggöra för att interagera antingen genom att gå fram och trycka eller koppla upp sig via handheld devices. Eller att koppla upp maskinen eller utrustningen, antingen till ERP-system eller i molnet för den delen. Mycket av det vi håller på med, eller en stor del av det vi håller på med, är då utveckling av nya produkter.
Vi lägger relativt stor del av vår omsättning på utveckling. Vi ligger i spannet mellan 10-12%. Och föregående år var det 283 miljoner. Och vi gör detta mycket i samarbete med våra kunder. Det handlar om hårdvaruutveckling, det handlar om mjukvaruutveckling. Och tittar man på vår spending så är faktiskt 60%, alltså mer än hälften av det vi håller på med, är alltså mjukvaruutveckling av våra produkter. Och sen som jag nämnde tidigare, vi har ett fokus på att utveckla serviceaffären. Vi har ju inga rörliga delar i elektronik som man kan ha i annan industri. Men det finns ett behov från våra kunder och vi kan utveckla det här än mer att kunna sälja servicetjänster. Och det är också någonting som vi fokuserar på och som faktiskt också bidrar lönsamhetsmässigt. Hållbarhet, ja, men det är väl naturligt i dagens värld att vi har ett fokus på hållbarhet. Och här steppar vi upp. Vi anställde under 2023 en hållbarhetschef på koncernen. Det har vi inte haft tidigare. Och vi jobbar fokuserat med hållbarhetsfrågor. Mycket med fokus på kund och våra affärer. Och om ni tittar på de segment som vi tittade som vi fokuserar på i våra affärsenheter, så ser ni att mycket av det handlar om att bidra till en mer hållbar värld. Sen finns det en hel del nya regelverk som gäller vad man ska rapportera och hur man ska ha möjlighet att följa upp verksamheter. Och det är också någonting naturligtvis som vi har stort fokus på. Vi har finansiella mål som vi satte för drygt ett år sedan. Omsättningsmässigt eller tillväxt, ja, men här handlar det om att ligga på minst 10% om året i organisk tillväxt. Så förvärven tillkommer. Och om vi tittar på hur det sett ut de senaste 3 åren till fixa kurser, ja, men det här har vi legat i snitt på 18%. Så tillväxtmässigt, ja, men där är vi på målbilden. Lönsamhetsmålet handlar om att ligga på minst 15% på EBIT-marginal. Här har vi en bit kvar. 2022 var vi på 9%, drygt 9%. 2023 var vi på 13%. Jag återkommer till det när vi pratar om den finansiella utvecklingen. Vi har en roadmap som handlar om hur vi ska komma till de här 15% och beyond. Och sen har vi ett mål som handlar om utdelning. Vi ska vara ett utdelande bolag. Och förslaget till stämman nu 2023 handlar om att vi vill dubbla utdelningen till 1 krona per aktie. Vi har en M&A-agenda. Fokus handlar om att förse oss med kompletterande förvärv till våra affärsenheter. Och vi har gjort 4 stycken förvärv de senaste 4 åren. Och det senaste gjorde vi för BE Electronics i våras under 2023. Och vi jobbar kontinuerligt med att utvärdera olika transaktionsobjekt. Lite siffror då. Här har vi en graf som visar order och fakturering de senaste 5 åren i kvartal. Vi kan konstatera att under 2020 när pandemin slog till så påverkades vi liksom många andra industriella bolag av den osäkerhet som kom i de, vad ska man säga, 3 sista kvartalen av 2020. Vi ser nedåtgående trend på graferna där. Men tittar vi från tidigt 2021 och framåt så ser vi med den heldragna linjen att vi har en stark ordertillväxt som visar på stigande siffror ända upp till, jag ska säga, halvårsskiftet under 2023. Däremot så ser vi en viss vikande orderingång i de 2 senaste kvartalen i 2023. Mycket handlar om att kunderna ändrade sina beteende under pandemin och komponentkrisen. Man förlängde sina orderhorisonter, man ökade sina säkerhetslager etc. Och det blir en återgång av det nu när saker och ting normaliserar sig. Det i kombination med en något svagare industrikonjunktur har gjort att orderingången de senaste 2 kvartalen har varit svagare.
Och det ser man också på många andra bolag som har lite samma trend som vi. Vi sitter fortfarande med en fin och hälsosam orderstock, framförallt i Västernorr. Sträckade linjen visar faktureringen. Jag tror att många av er är medvetna om att det fanns en komponentbrist i spåren av pandemin ebbade av. Och det var väldigt utmanande under 2021 och 2022 att säkerställa att få tag helt enkelt i elektronikkomponenter. Och det påverkade oss och det gjorde att vi inte kunde öka vår fakturering i den takt som orderingången ökade. Under 2023 har det normaliserat sig och vi har jobbat i fatt en del av de förseningar som vi hade och vi är tillbaka till mer normala ledtider i våra supply chains nu. Om man då tittar på lönsamhet och vinst, som Ola nämnde, det är viktigt med att bolag tjänar pengar. Och som CFO kan jag skriva under på det definitivt. Det ni kan notera då att vi hade en vikande vinst där under 2020 i pandemin. Och det här var ett strategiskt beslut som vi gjorde. Vi gjorde kostnadsjusteringar, det gjorde vi definitivt. Men vårt fokus var inte på att säkerställa lönsamheten i det korta perspektivet. Utan det var snarare att säkerställa att vi hade en organisation som var redo för att när tillväxten skulle komma, när väl pandemin ebbade ut, så skulle vi kunna vara där och svara upp till vad våra kunder önskar. Och ser ni på utvecklingen sen, vad ska jag säga, från 2021 och framåt, så är ju trenden i rätt riktning. Lite detaljkommentarer på utvecklingarna över de senaste 2 åren. Under 2022 så tog vi ett rätt bra steg framåt. Vi landade på 9%. Och där var det mycket B Electronics som kunde öka sina volymer och med det öka sin lönsamhet. Medan Westermo kämpade med komponentläget och behöll sin lönsamhet, ska man säga, från tidigare år. Sen när vi kommer in i 2023 så har Westermo verkligen kunnat ta steg framåt med fina leveransförmåga i takt med att vi får ordning på leveransläget på komponentsidan. Medan Beijer Electronics kunde visa en jämn utveckling av lönsamheten. Drivet av att vi tappar lite volym i Beijer Electronics under 2023. Tittar man in på siffrorna, ja men Westermo hade en EBIT-procent på 16,5 som var ett klart steg upp mot de 10 som var året innan. Beijer Electronics står på 12,9 som var jämnt över åren och det gav ju Pendion-utvecklingen från 13 från tidigare då 9%. För att summera, ja men Pendion, ja men vi är ju en koncern som verkar på attraktiva marknader som växer. Vi har en tillväxtstrategi som fungerar och som driver tillväxt på ett väldigt fint sätt i Westermo. Och vi har jobbat igenom och vi har en ny strategi på gång i Beijer Electronics. Vi jobbar mycket med produktutveckling nära våra kunder för att säkerställa att vi är konkurrenskraftiga också framåtriktat. Så att vi kan vara trovärdiga i vår tillväxtambition framåt. Och vi jobbar ju med både hårdvara och mjukvara där det handlar om att kunna ta med bättre eller annorlunda eller mer specifikt betalt för mjukvaran. Det är inte någonting man ändrar över natten i den här industrin, men vi jobbar aktivt med det och vi har också ett fokus på att utveckla vår serviceaffär. Och sist men inte minst, ja men det vi håller på med, det bidrar till en mer och hållbar värld. Det var Pendion. Över till dig, Ola. Tack för det, Joakim. Ja, det lät bra det där, Joakim. Ja, vi har kul på Pendion. Vi har kul på Pendion. Det låter ju alldeles utmärkt. Ska vi ta och göra en analys då och hitta kursvinnare? Där har vi den. Gissar att du ser den också, Joakim. Stämmer det? Jag ser den. Bra. Och då har vi flyttat oss till den fundamentala analysen. Vi börjar där. Och
Jag hade ju i mitt utbildningspass en liten kort genomgång om de 7 stegen här i den fundamentala analysen. Och nu är vi i den fundamentala modulen och ni ser de 7 stegen här uppe till vänster. Första steget, historisk vinst eller försäljningsutveckling. Vi har de 6 senaste åren och vi ser att i absoluta tal så har vinsten gått från försäljningen gått från 1,4 miljarder till 2,5 nästan. Slår man ut det här per aktie så får man siffrorna i den andra kolumnen här. De är inritade i hitta kursvinnare-diagrammet här till höger, ett logaritmiskt diagram. Och då ser man ju att det inte är en helt rät linje, men den är förhållandevis rät och den pekar uppåt. Och det där tycker jag ser spännande ut. Vad hände 2020 där när ni hade negativ försäljningstillväxt, Joakim? Ja, och det var det som jag nämnde. Det var kanske inte alla som hörde det, men pandemin påverkade oss liksom många andra industriella bolag. Det var ju rätt mycket osäkerhet där, vad ska jag säga, våren 2020 och i 3 kvartal framåt. Och sen så som jag visade i bilderna så tog ju orderingången fart, ska vi säga, under 2021. Då hade vi ju elektronikkomponentkrisen som begränsade vår förmåga att kunna växa. Men det har vi successivt jobbat oss i fatt under 2022 och 2023. Och nu är vi mer ett normalläge. Så kan man väl uttrycka det. Mm. Trots det tappet då så hamnar ju snittförsäljningstillväxten på 11,5%, vilket ju är högre än det mål som ni har satt. Så att det måste ni vara nöjda med. Jag tycker att det här ser alldeles utmärkt ut. De 2 första stegen här i Hitta kursvinnare så tittar man ju bara huruvida det ser bra ut egentligen, tillräckligt bra för att gå vidare, och försäljningssteget såg alldeles utmärkt ut. Vinststeget, då ser vi ju att 2020 som du nyss nämnde så blev det till och med förlust, och du har ju förklarat varför. Så att vi behöver inte haka upp oss där. När man får såna här outliers eller vad man ska kalla det för, tillfälliga siffror väldigt mycket upp eller ner, ja, men då kan man stryka dem och hitta kursvinnare på det här sättet. Och ja, då ser man ju att det är lite mer likt en rät linje det där också. Vi ser att snittvinsttillväxten har varit väldigt höga, 35,4%. Och det brukar man inte se under någon jättelång tid. Men ökad vinst, jättespännande. Vi går raskt vidare till steg 3. Och nu måste vi börja fundera lite grann på vilka siffror vi ska sätta in här. För att det här är då en framtida vinst vi ska komma fram till. Det här kan man göra på flera olika sätt. Ni ser att det finns åtminstone 3 olika varianter här. Eller det finns egentligen 4 olika varianter, ska jag säga. Det är de som är under steg 3.3. Och eftersom ni har föredömligt fina mål, de flesta bolag skulle jag vilja säga går inte ut med sina finansiella mål, men det gör ni, och då blir det mycket lättare för oss att analysera, så att det är en väldigt bra grej, tycker jag. Och vi får ju faktiskt bland era finansiella mål så har vi ett mål för försäljningstillväxt, och vi har ett mål gällande, inte vinstmarginal som det står här, men vi har ett för rörelsemarginal. Yep. Och då är vi på EBIT-nivå, och ja, alla de här olika EBIT och EBITDA och EBITDA och så vidare, det är ju olika mått beroende på var man tittar i resultaträkningen, helt enkelt. Och vissa bolag använder vissa av de här och andra väljer andra. Man tar det som passar verksamheten bäst, kan man väl säga. Vad ska vi ta då? Vi börjar med vinstmarginalen. Så har ju ni som mål då att
det var minst 15% va, på rörelsemarginalen. Ja, ja. Och då brukar det ju bli lämpligt om man tar bort ungefär 2 procentenheter för att omvandla det till vinstmarginal. Vi har vinstmarginalsiffrorna uppe till vänster här och vi ser att senaste året landade vi på 11. Jag skulle kunna tänka mig att jag kör på 11 även i den här analysen. Det betyder att ni skulle landa på 13 ungefär, Joakim, under en 5-årsperiod. Hur glad skulle du och Jenny som är vd vara då? Vi är inte nöjda med att inte nå våra mål. Så att, känner man mig och Jenny så förstår man att vi kommer inte vara nöjda med att ligga på 13% EBIT som vi ligger nu. Utan vi ska upp till 15 inom en viss tidsperiod. Och jag sitter inte här och säger om anger ett visst år eller så, men det är klart att det är det fokus vi har och det, vi lanserade de här målen för drygt ett år sedan, så att ambitionen är högre än de 11, så kan man väl säga, men sen hur du väljer att göra analysen, det är upp till dig, Ola. Ja, men så är det. Så är det ju alltid att den som investerar i aktier gör ju alltid sitt eget val och därmed om man kan analysera så gör man ju sina egna analyser också. Försäljningstillväxten då, där såg vi ju att snittet var 11,3 eller 11,5. Här har ni som mål 10% och det organiskt. Tycker jag låter... Ja, sant. Organiskt 10%. Ja. Det tycker jag är en bra siffra att köra med här, för att då har vi dessutom tagit lite marginal för att det kanske kommer något förvärv så småningom. Så att jag går till val på de här, en vinstmarginal på 11% och en försäljningstillväxt på 10% per år. Då ser vi här att då kommer vinsttillväxten att bli 11,6% per år. Och det tycker jag är en bra siffra. Då skulle jag tro att aktiekursen minst är på de nivåerna också. Och då har vi ändå lagt in lite försiktighetsåtgärder i det här, Joakim. Dels en lägre marginal än era mål och en försäljningstillväxt som ligger på siffran över den organiska tillväxten. Uppnås de här högre värdena som ni har som mål och det kommer ett förvärv så att försäljningstillväxten blir högre, ja, men då kommer ju naturligtvis vinsttillväxten att bli högre också. Vi går vidare till steg 4. Där ska vi göra en utdelningsprognos. Och här jobbar man med utdelningsandel och ska komma fram till hur stor del av vinsten tror vi att ni kommer att dela ut under de kommande åren i snitt. Och här sa du ju att det finansiella målet är att ni ska vara ett utdelande bolag. Och det ser vi ju att ni har varit de senaste åren med ett snitt på 14,7. Och det har varit både lägre och högre. Och jag skulle tro att det kan vara ganska lämpligt att räkna på en 20-procentig utdelningsandel framöver. Någon kommentar till den siffran? Som sagt, vi har sagt att vi ska vara ett utdelande bolag. Vi tror att vi kan skapa bäst värde för våra aktieägare genom att återinvestera en stor del av vinsten i teknikutveckling av att köpa bolag framåt. Så att därför har vi inte satt något hög nivå på utdelningen, utan vi tror att vi kan skapa bra värde för våra aktieägare. Men det är en hälsofaktor och det är rimligt att förvänta sig en utdelning som aktieägare. Så att därför kommer vi att vara ett utdelande bolag framåt. Ja, jag tackar för den inputen och känner mig nöjd med mina 20% där. Steg 5, PE-talsprognos, alltså värderingsprognos. Vilken värdering tror vi att Ependion kommer att ha framöver kommande 5 åren? Då ser vi uppe i till vänster här tabellen över högsta PE-tal, så har det varit
ja, men alltid 23 eller högre kan man säga. Mm. Tittar man på vad det är just nu så är det 12-13 bara, och mm. sånt där är ju väldigt intressant för en investerare. Vad har hänt som har fått värderingen av er att gå ner, Joakim? Kan du tänka sig ha något svar på det? Som tillhörande ledningen så kanske man inte ska kommentera vår aktiekurs allt för mycket, men och generellt sett kan man ju säga att de flesta ledningar kommer nog att uttrycka att man tycker att aktien är lite för lågt värderad, så är det ju. Men det är klart att vi fick en ganska stark reaktion på rapporten senast. En viss oro kring orderingångläget, och det har påverkat kursen i det korta perspektivet. Så att det är väl min kommentar. Ja. Nej, men du har helt rätt. Man brukar inte få några kommentarer alls kring den där biten. Så att jag är glad att jag fick några meningar. Mm. Då är det upp till mig att komma fram till vad jag tror om värderingen framöver. Och här brukar man kunna tänka lite grann så här att ja, men hur stor är vinsttillväxten då? Det brukar ju avgöra värderingen. Och vi hade en vinsttillväxt på 11% tror jag. Lite drygt i alla fall. Och det tycker jag att, ja, men kommer vi upp från dagens 13 till låt säga 16, lågt räknat jämfört med hur det har sett ut förut. Men om nu marknaden av någon anledning tycker att ja, men det ska vara lägre än förut, ja, men låt oss vara lite försiktiga här också, så får vi se var vi hamnar. Jag blir inte förvånad om värderingen kommer att bli högre än så där, men jag tar det här som en första ansats. Lägsta P/E-talet sätter jag till 10. Det påverkar inte vår analys, men jag tycker det känns rimligt. Skulle nu allt det här inträffa, de siffror vi har satt in på försäljningstillväxt och marginal och även på P/E-talsprognosen, så kommer Ependion-aktien om 5 år att stå i 192 kronor. Och idag står den i 98-99 någonstans. Så att det är alltså nära nog en kursdubbling om det här skulle inträffa. Det är väl i stort sett exakt den, ja, nästan i alla fall. Det är ju då i den bästa av världar om vi har räknat rätt. Sen behöver vi ju ha en lägsta möjliga kurs också tyvärr i det här för att komma fram till en slutsats i nästa steg. Och då brukar jag ta bort 30% av aktuell kurs, och då hamnar jag väl ungefär på 69 kronor. Då har vi lagt in alla siffror vi behöver. Vi klickar på steg 7 och får då en sammanfattning på vad vi har kommit fram till. Vi får 3 olika intervall, ett köpintervall, ett behåll och ett sälj. Och här säger Hitta kursvinnare att aktien är köpvärd upp till 110 kronor. Men viktigast tycker jag, det är ju det vi ser här nere under 7.3. Att skulle vi uppnå de här 192 kronorna, då har vi en kurstillväxt per år på 14,3% i snitt. Plus en direktavkastning på nästan 2%, vilket ger 16% i årlig avkastning. Och det är ju jättebra jämfört med börsen som helhet brukar ge runt 10. Så att det där tycker jag ser mycket, mycket intressant ut fundamentalt sett. Och då har vi dessutom satt in ganska låga, försiktiga siffror i analysen, tycker jag. Så att här har ni alla som tittar och lyssnar på det här ett bolag som ser väldigt intressant ut fundamentalt sett. Låt oss lite raskt skifta fokus till den tekniska analysen. Så ser vi att det här är ett bolag som har gått upp väldigt mycket genom åren, och just nu så har det gått ner lite grann. Vi har en fallande trend här från toppen i somras. Och sen på nedersidan så har vi ett stöd på ungefär 90 kronor. De här två linjerna har ju fångat in aktiekursen. Fundamentalt sett på 5 år så ser det här jätteintressant ut.
tycker jag, den tekniska analysen säger åt oss att ja, men vänta lite grann tills den här fallande trendlinjen bryts. Och det tror jag bara är en tidsfråga. Så här har vi ett bolag som ser väldigt intressant ut fundamentalt. Den som vill köpa och äga aktien på 5 år tror jag kan göra det väldigt snart på de här nivåerna. Det bör funka. Månadsspara gärna, så köper ni ibland lite dyrare, ibland lite billigare. Ni som vill hålla på med finlir, ni väntar tills det här trendbrottet kommer. För då tror jag att det blir rejäl fart uppåt som era aktier brukar ha emellanåt. Det brukar vara väldigt tvära kast ibland. Yep. Vilket är kul för många, medan många tycker att det är lite skakigt när det rör sig väldigt mycket. Men aktier är ju en långsiktig investering för de flesta. Och bolaget ser klart intressant ut, tycker jag. Jag tror att vi nöjer oss där, Joakim. Om du inte har något mer du vill tillägga, något du har kommit på. Tack så mycket. Hoppas att ni finner att vi kan vara värt att titta på.